Elva dagar i Berlin heter alltså Nessers senaste bok. Nån deckare det inte, för den som tror det. Nej, absolut inte. Nej. Det är en saga för barn över 18 år. Ja, och Nu är min stora utmaning här att få dig att <går> tycka att jag ställer frågor som du inte har hört förut. Ja, du kan ju försöka. <går> ja, därför att det är så. I en författares liv så skriver man... och Det är väl en väldigt introvert period, kan jag förstå. Mm och sen så kommer den här utåtriktade perioden när du berättar om din bok. Ja visst. Nej men Jag grejer ju det normalt. Mm. så att säga. Sen är det också en komplikation i att man, man, man är utgiven utomlands så då ska man, får man frågor och ska berätta om böcker som man skrev för 20 år sedan. Mm. Och Det är faktiskt lite svårare, för de, de minns man inte riktigt. Mm. Men det här har jag Ja, i färskt minne. Men du, När jag träffade dig... Jag vet att vi träffades i London och jag bad dig om några råd, skrivråd. kom jag ihåg. Och ihåg. Då sa du att i ditt huvud så låg de på köböckerna. Ja, men nu är kön tom. Det är, är den? Hade ingen kö alls nu. så har hänt då? Dags för dig att debutera ordentligt. Ja, vad har hänt med din kö? Jo, men man, Jag har ju skrivit så himla 30 många. Böcker, alltså. ja, jag tror det är 30 böcker mm. 30 alltså. Jo, men alltså, och så ska de vara olika, allihopa. Det ska vara en ny historia som är berättad mm. på, ett, på ett nytt sätt. Och Det blir inte lättare med varje bok. Utan, men nu är det, Jag har nästa års bok är färdig mm. alltså, men, men jag har ingen aning om, om det blir något mer. Men kan så. du tänka dig ett liv utan att skriva nu? Ja, det tror jag. Mm. Å andra sidan, om, om, du, om jag får en idé så kommer jag att sätta igång, det vet mm. jag. Men jag har ju inget, inget krav på mig. Ingen kö. Nej, det är Ingen kö. Nej, det, det behöver inte... Det kan vara stängt i luckan också, mm. så att, vi får se. Mm. Det är nog många som skulle sakna det i så fall. Men du, den här boken har en huvudperson som heter Arne som är en udda figur. Får man Eller han blir det efter en olycka. Mm. Han är väl normal fram till ja, 11-12 års ålder och så, mm. så råkar han ut för en, en badolycka, kan vi säga. Och sen mm. så blir han, han skadad och huvudets vägnar. Mm. Han är punkterad, säger hans mm. farbror. Han, ja, han blir lite efter. Mm. Han klarar inte skolan och han, han uh, har det svårt. Och han kan de kunskaper han hade har de, de, de ramlat ur och han har svårt med tillvaron. Överhuvudtaget. Mm. Långsam är han i varje fall. Mm. Hans faster säger att han är dum som en kålrot, men det, så men det är han kanske inte. inte. Nej, han Nej. är en god människa. Men en lite... god människa som tillverkar en låtsaskompis som inte alla känner till vad det är för någon person. Eh, Perry Mason, mm. som ju var eh, under den tid vi var små. var det väl, va? ja, Han var en stjärna. Han var en, stjärna. han var en ja. amerikansk stjärnadvokat. Ja, han var så smart. Ja. Alltså. Han var ju försvarsadvokat i Ja, det gick väl en gång i veckan. Ja. Antar jag, de här. Och, och Perry Mason var klystig efter människa man kunde tänka man ja. sig. Man lärde sig engelska av honom också. Mm. Så de är första engelska orden jag kunde det var objection, sustained <laughs> your cross examination, overruled. De här typiska amerikanska rättegångsfraserna. Mm. de lärde man sig via Perry Mason. Men det var väl 60-talet. Mm. antar jag. Men äh, man, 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 jag tror alla i Sverige älskade Perry mm. Men vad, vad, vad är det som gör att han döper honom till det? Då? För han är ju betydligt yngre. Alltså han, han, Arne blir ju någon sorts hemmason. Alltså han mm. har ingen mamma men har en pappa. Och pappan, vid något tillfälle så lyckas han köpa en på auktion, en låda med gamla Perry videofilmer Och de här sitter ju, mm. Arne och tittar mm, på och tycker det. att om inte, jag, om inte jag vore så långsam om inte min olycka hade inträffat så skulle jag också bli blivit en sån här. Smart försvarsadvokat. Den här tänker han. snälla, Man får ju liksom så här ont i hjärtat lite grann när man läser om honom. Ja. För han är verkligen god och han bestämmer sig, som du sa alldeles nyss här, för vid pappas dödsbädd. Pappan finns ju där och mm. han jobbar ihop med sin pappa. Men vid pappas dödsbädd så får han en liten ask. Mm. Som har han, ett uppdrag också. han får ett uppdrag. Att Han ska leta reda på sin ja. mamma. Som han egentligen vet väldigt lite om. Ja, han, han har ju fått, de har ju serverat honom en lögn. Alltså att hans mamma finns inte eftersom hon, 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 hon dog i en, någon sorts eh, olycka utanför Danmark, ute på havet. Då har han trott hela sitt liv att han har ingen mamma för mm. hon är död. Och Så får han reda på att pappa Nej, hon är inte död. Mm. Hon rymde när han var ett år gammal med en trubadur. och Det var kanske var så mycket skam i det. Alltså, ja, det var berättade. det. Alltså, så att Arne att, ja, vet ju inte vad en trubadur är för någonting- men det får han ju reda på så småningom. Mm. Och så begär han sig iväg till Berlin just och det var för att du skulle få skriva om Berlin. Jo, men alltså, Jag hade ju tidigt en tanke. på- att Jag bodde i New York och jag skrev en bok mm. från New York och så bodde jag i London och skrev en, en bok från London. Och, och Tanken var att skriva en trilogi om, om, om tre stora väststäder. Men, New York kan jag ju hyfsat. Jag har bott där. London kan jag också. Hyfsad. Men Berlin har jag men Jag var varit där många gånger men jag kan ju inte utge mig för, för att känna till en massa saker om denna, denna stora och... Ja, den är historiebemängd. är alltså, mycket mörk historia. som Berlin har. Så att jag var tvungen att hitta på en historia där jag kunde se Berlin med, med utifrån med, med, med ögon från, som en turist ungefär. Mm. Fast han tar sitt uppdrag verkligen på allvar och hamnar då i, i, i kontakt med olika personer som blir viktigare till slut, får man en känsla av, en själva uppdraget. Jo, alltså problemet, ett problem upptäckte att han, han kan ju förstås ingen tyska, den stackars men mm. som tur är så hans farbror... Han har ju Perry Mason. Ja, Perry kan ju ingen tyska <laughs> heller kanske men, men Perry är bra att ha som en låtsaskompis mm. som Alfons Åbergs molgen ungefär. Mm. Men, men han kan ju ingen tyska. Hans farbror Lennart försöker lära honom lite tyska. Just det. Men han kommer ju dit och det går ju inte att, det går att göra en massa lustigheter med att hans dåliga tyska, men, men samtidigt så behöver ändå, man måste man ha en dialog i en bok där han kan prata med någon, tänkte jag. Och då, då, då insåg jag att det behövs en, en, någon sorts kvinnlig en kvinnlig hjältinna också som dyker upp så småningom i boken. Så att, Vad kan man berätta om henne? då? Inte så mycket. Man kan, säga, man, jo, men man kan, säga, man kan säga att hon är tänkte jag efteråt att hon är faktiskt en motsvarighet till Skorpan i, i, ja. i Astrid Lindgrens bröder Lejonhjärta. Hon, är, hon, är, hon föds i Tyskland men hon är klen och skruttig och så småningom så hamnar hon nu i rullstol. Och hon, men, men, hon, men huvudet är skarpt. Huvudet är Huvudet skarpt Och hon, hon hanterar sin, sitt handikapp genom att och, och ge sig ut i berättelserna. Mm. Är, att, att hon, hon läser Astrid Lindgren tidigt och blir fascinerad. Men det är egentligen första gången han träffar en jämnårig. Ja, det är väl det första gången han träffar någon nån. Han träffar ju bara sina, sin, sin faster och farbror och sin pappa då, och sen kunderna i tobaksaffären i staden K. Så att, ja, Det är väl första gången han träffar en, en jämnårig kvinna kanske på allvar. Mm. Ja, Vi ska inte förstå berättelsen nu. Nej, det får vi inte göra. No further questions. Ja, nu får jag inte prata, fråga mer. Men eh, boken är spännande för den har ju som bra böcker ska ha oväntade slut. Så mycket får jag säga? Ja, det hoppas jag. <laughs> det är... du, känner du fortfarande en förväntan på att du ska skriva hela tiden bättre och bättre? Och... Nej, det gör jag inte. Jag, jag, jag var så gammal när jag debuterade så jag har liksom aldrig känt några... Omgivningens krav jag aldrig. Om det finns några, har jag aldrig brytt mig om dem. Det gäller bara att skriva något som är... Ja, som är så bra så jag skulle vilja läsa det själv. Det, mm. det är så enkelt är det faktiskt. Men hur känns det? då? För Nu när du pratar så låter det lite grann som att du kanske kan tänka ett liv utan att skriva. Men, men det har ju varit som om man producerar som du har gjort, ja. 30 böcker på hur många år? Det är, ja, det är väl 30 år kanske. En om året. Då levererar ju du hela tiden. Och, ja. och då är frågan hur, har det varit lustfyllt under de här åren. Ja, det har det ju varit. Alltså, det är en nåd att få vara författare. Mm. Det, det, visserligen känns det som att, att simma i cement när man skriver. ibland. Det gör du verkligen. Att det mm. går trögt och man, man tvivlar och tvekar men, men ändå så är det ju ett enormt privilegium att få skriva. det Dessutom att skriva och, få, och bli läst. Alltså, jag har ju haft en, en, en enorm tur i detta. Mm. Men sen är det, det, är ju, det är ju ändå bättre att, det sämsta som kan hända är att man fortsätter att skriva och skriva skit. Alltså, det, det är ju det allra sämsta. det är bättre att vara tyst. Men om jag skriver något som jag tror på själv, då brukar det ju finnas några andra Dorfinka som också tycker att det är läsvärt. Så det var jag, i alla fall. jag såg att du hade sagt någon gång att du skulle vänta om du får den här den inspirationen att skriva ditt mästerverk, så ska du göra jo, men det. men Det är bara Dylan som sa When I paint my masterpiece. alltså Det är bara ett citat. Så att man hoppas ju att det ska bli något som slår till extra någon gång. Jag har träffat och intervjuat Lee Child, som ju, vars huvudperson heter Jack Reacher. En väldigt speciell hjälte och ensam Och Han skriver böcker, också mm. som du, varje år. Och Då var det en professor som blev så intresserad i Cambridge av hur det ser ut inne i hans huvud. Och Så han har suttit med honom bakom honom i New York. Och Professor Andy Martin har suttit där och följt från första bokstaven hur det går till. Bevakad, alltså när man skriver ja, någon... han sitter hemma hos hans lägenhet bakom honom. Och köra skulle du kunna tänka dig en sån grej? Nej, det tror någon jag som inte. är så fascinerad av hur det ser ut när du skapar. som vill skriva. Han skriver ju också en bok samtidigt. ja, ja. Nej, det, det låter jätte... Alltså Dessutom skriver jag inte jag. Jag skriver liksom lite här och var. Och då, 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 då skulle man ju få ha någon, någon siamesisk tvilling eller någon i rygg. Så jag, jag, jag sitter ju inte på samma ställe och skriver. så att det låter... Det, Nej, ja, men det, det gjorde jag. jag inte, liksom. Från morgon till kväll och ja, ja. drack 24 koppar kaffe. och Jag är i perioder och så att det, det skulle inte funka. Jag skulle inte vilja vara med om det här. Du har Du har eh, hela tiden tagit upp samhällsfrågor på olika sätt. Vare sig det är däckar eller annat så är det ju någonting som är parallellt med samhället. Är det, den tid vi lever i nu som är sån stor oro i inspirerar den dig eller, eller går du hellre in i en fåra och berättar Nej, dina tvärtom. historier? Nej, alltså tvärtom. Jag tycker att det här boken, är, men jag, jag har tänkt på det efteråt. Alltså, för det någon, någon, någon mörkare tid kan inte jag erinra mig i mitt Nej. liv alltså, som det ser ut nu. Alltså, det är såna orosmoln överallt. Så att det, det är ju, man kan ju tänka sig att vi har, vi har krig i hela Europa om, om något år. Det är ju inte omöjligt. Och det här är ju liksom, har ju inte... Men det här är ju tvärtom. Mm. Det här är ju liksom en, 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 en bok som inte överhuvudtaget tar upp några samhällsproblem alls. Så det är ju snarare en... Men Man kanske behöver sagor mm. när, man, när man lever mm. i en sån mörk... Det finns ju så mycket andra mörka böcker och, och det, det är lätt att vara dystopisk, men den här är, ju, den här är något annat. Det är en bok om, ja. en, bok om en god människa. människa som läsa. inte borde klara sig men som faktiskt väl mm. gör det, kan man nog mm. kanske nästan avslöja. Ändå. Ja, man blir lite kär i huvudpersonen Arne. Det Är det är bra? Ett gott det är bra då har du också ett hjärta, betyder det. <laughs> bra. Du, tack så mycket.